Det är för den andra rassen. Det är två rassen. Det är två rassen. Vi är The Knife och vi är de som har gjort musiken till filmen. Jag heter Karin. Och jag heter Olof. Kristina gav oss ett manus som vi tyckte verkade intressant. Det handlar om en tjej som såg att en annan värld är möjlig. Och det tyckte vi verkade intressant. Att göra filmmusik tänkte vi att det ändå låg i enlighet med vad vi sysslar med. Att vi gärna sätter oss in i karaktär när vi gör musik och gör musik därefter. Och Kristina gillade väl våran musik och hon har väl sagt, hon sa väl att hon tänkte att uttrycket i Hanna då, det skulle passa bra med vår musik. Hon tyckte väl att det var lite tufft så. Vi läste igenom det här manuset och skrev utifrån det något slags musikmanus. Där vi egentligen kände att vi fick direkta idéer ur manuset. Och sen så jämförde vi väl det med Kristinas idéer om vad hon tyckte skulle ljudsättas. Liksom. Hon pratade inte så mycket om i musiktermer när hon förklarade för oss vad hon ville ha för slags musik till Hanna, utan hon nämnde mer andra egenskaper hos Hanna, som att hon var stark och envis och färgstark tjej. Så då fick vi fritt fram till att översätta detta till musik. Vi gjorde ganska många skisser utan att se några bilder alls, som vi gjorde ut efter detta manuset. För hon ville även ha lite musik innan hon skulle filma något för att få en viss känsla om något. Vilket vi tyckte var spännande, att integrera musiken redan i det läget så att säga. Och sen behövde hon även musik till vissa scener där de skulle, på den här diskotekscenen där de behövde en disco-låt som man kunde dansa till. Så då gav vi en låt som man kunde dansa till. Som var ganska lik Handyman, men sen så ändrades den till att bli det som den är idag så att säga, men det var samma tempo så att de dansade i takt liksom. Vi kör igen, jag måste höra det dialogen. Det låter ju bättre. Jag vet. När vi gör musik till, för oss själva, så har vi bara en tanke och en idé och en värld som vi ska illustrera, eller ja, man gör bara utefter vad man känner själv. Men nu ska man ju i film så ska man ju läsa av vad regissören har för tankar om filmen så att säga. Försöka förstå vad regissören vill. Och så ska man tänka på det, och sen ska man tänka på bilden, att musiken inte får ta över bilden. Och så ska man tänka på att den inte ska ta över dialogen. Det finns ju olika slags musik att göra till filmen också. Mycket av det är stämningsmusik där vi har tolkat känslor och där vi liksom bara ska smälta in i bilden på något sätt. Och en del musik är musik som ska utspela sig i filmen. Hemma i hemmastereon till exempel. Hemma i hemmastereon. Det är ju ett samarbete liksom. Ja, men samtidigt så då tycker jag ändå vi drar ner den så här och så frågar vi. Jag tycker ändå att det låter bättre när det är långsammare. Vi fick hjälp av en kille som hade gjort musik till flera av Kristinas tidigare filmer. Och han heter Johan Zachrisson. Och även kallad Silversurfan. Han var med i Dag Vag då. Så att han hjälpte oss ganska mycket faktiskt. Vi hade träffades ett par gånger och så här, och han kunde ge oss feedback liksom på det vi hade gjort och också det vi skulle göra. Så. Vi diskuterade igenom våra skisser ganska tidigt, va? Och berättade för honom vad vi hade tänkt och hur vi hade tänkt jobba och så. Han kom med väldigt mycket tips om hur han
löste liksom musiksituationer. Varje sekund i filmen är ju en genomdiskuterad. Alltså vad det gäller musiken. Som när Hanna springer och flyr från Malmö till Köpenhamn. Mm. Så är ju alla, varenda trumslag synkat med hennes spring. Eller hennes liksom steg så här. Mm. Så att, och det liksom, satt ju Bernhard och Kristina och klippte om hela tiden. Så då fick jag ju flytta de här trumslagen annorlunda för varje gång. Men det blev väldigt bra. Det var så vi hade tänkt. Nu är de synkade. Nu kommer vi till det.